Adult Swim Games. Okej, det här är det sista jag kör på kategorin Arcade innan jag går vidare, så nu kör vi. Carbox Assembler. Det här verkar jag spela för, men nu är jag här. Make Boxes Inc. Han ser väldigt deprimerad ut, den där snubben. Jag ska bara stänga igen lådor på sitt jobb. Easy. Gud, nu blir det snabbare. Really alert mode. Gud. De är i alla hans huvud. Det kommer i många. Det blir kaos. Nu faller han in i den där världen. Det var lätt. Spaceboard, då hoppar vi. Det var det mest basic man kan göra. Continue. Nummer två. Så här, nu är det lite svårare. Jag kan ta på en steg här. Så ner. Det här verkar inte ha något. Okej, nu ska vi hitta nyckel. Here's the key. Nej, vad gör jag? Det fick du säga, jag når den ju inte. Jag hjälp. Nej, men nu hamnar jag på fel sida. Nej, men här är ju nyckeln. Ska vi falla för att göra det här rätt? Ja. Bonus Worlds Weird. Jag spelar den. Nej, det funkar inte. Då går jag tillbaks. Då tar vi Trip. Vi är en till cutscene. Han är helt yr. Se. Diamant. Ska ha den. Så hoppar han ut genom fönstret. Och rakt ner i en skrothög. Jag ser det går fort. Det är rostiga skrothög. Eller skräp. Se. Det blir lite hardest. Jag vet hur som nyckeln är ju. Ska vi upp. Yay. Hopp, hopp, hopp. Varsin dörr, jäkel. Det är ingen fang domar. Jag kan inte gå igenom den upp och ner. Då får jag vända på det här. Nu går det. Gud, det verkar vara ännu mer svårt. Kan vi ha högt bil? Vi blir en diamant. 3-3. Det är nyckeln i djur. Okej. Nej, vad? Jag ska ha två nycklar här. Tycker du att man kan skåta? Nej. Jag filmar nu. Och som ni ser, det här är min farsa som invaderar programmet. Ja, men hur ska jag göra det? Need to escape this trap.
ska. Ja, jag har fått lite nog av det här, så jag ska bara spela igenom det här. Och sen byter vi sida.